Hallå, hallå! Välkomna till en... Nu låter som Dings, men okej. I dagens video tänkte jag vi skulle prata om vad som händer här framöver. Framöver här nu så kommer jag att förflytta mina grejer och min säga upp lägenheten. Och byta lägenhet helt enkelt till en annan lägenhet som... Ayla! Ayla! Sluta! Hej Ayla! Hej, du är med på video. Är du det? Hej. Så tänkte jag vi ska prata om... Ja, jag vet hon ligger på mitt ställe, jag vet det. Vi måste titta på när hon börjar bädda ner sig. Hej. Men som sagt så kommer jag flytta helt enkelt. Sen vet vi inte hur framtiden blir. Men kommer få närmare till mycket nu också. Då kan vi göra fler videos där. När jag lagar gräsklippor och annat skit. Så att... vi får se lite hur framtiden blir här framöver. På grund av ekonomiska skäl som måste jag flytta. Så som ni förstår så kommer det inte komma upp någon video nu på ett förmodligen bra tag. Jag kanske kommer att streama på Instagram, jag vet inte, vi får se. Men ja. Vi får se. Så. Ja. Då kommer det inte komma upp några video på ett bra tag. Och nu sätter det där. Dubbelhögtalare. Det blir bara jävla extrema stream. Och där har ni två högtalare där bakom. De har ni sett förut. Ja, alltså det är mycket att flytta i hela lägenheten. Frås, är det någon som vill köpa hyllan där så säger ni till. Ja. Alltså det är mycket grejer i hela jävla lägenheten liksom. Så att, jag lär ha att göra en jävla bra tag så att. Jag vill flytta in. Ja. Men sen när jag börjar möblera om i mitt rum och. I min lägenhet och lite sånt där skit så. Så kommer jag ju liksom att försöka att göra en video när jag möblerar om och installera högtalare och soundsystem och fan hans jävla assel och jävla muskler. Det är jävligt mörkt ljust ute idag. Så nu vet ni lite om varför jag kommer vara lite oaktiv nu på en stund. Så jag hoppas jag kan få lite tummar upp och lite kommentarer. Vad ni tycker om den idén. Så då kan jag lägga in lite mer pengar på YouTube. Och försöka ja, investera lite GoPros. Gör lite vloggar. Ja. Challenges. Ja, sånt helt enkelt. För nu går jag jämnt upp varje jävla månad så att... Ja, min hyra den här månaden låg på 9,4 och jag har 10 000. Så det är inte så där jätterolig jävla skit, men... Nej, så är som att jag ingen tjänar någonting på YouTube så... Ja, då blir det ju så att man... Får ju prioritera livet före det, va? Så, så jag hoppas ju verkligen att jag kan få ihop det här så jag kan börja tjäna lite på YouTube när jag väl... När vi når 1000 prenumeranter. Då kommer de pengarna gå direkt till YouTube oavsett. Får jag 100 spänn i månaden, då kommer de gå till YouTube i vilket fall. Vi ska komma ju spara under ett par månader, men
Då kommer det bli videos en lång. Men förresten, gå inte in och glöm inte att gå in på Castiar eller vad fan det hette. Jag ska se om jag kan dela här nere i beskrivningen. Gå in på hans kanal och sen går in på ni här går in på vår gemensamma kanal. Julle, Cass och Julle testar allt för mig det. Sök bara på Julle och Cass testar. Så hittar ni oss där, sen går ni och följer oss där. För vi har lagt upp 4-5 videos. Lite GTA. Sen har vi lagt upp en eller annan Roblox-video. Men vill ni inte se Roblox så finns det alltid GTA på den kanalen med. Så får ni se när Cass eller jag säger Kasper, alltså jag kan inte, jag får inte in det i hjärnan att han heter, att vi kallar han Cass. Han får heta Kasper helt enkelt. Ursäkta Kasper om jag säger det, men jag tappar bort ordet varje gång. Får ni gärna gå in och följa vår kanal. Vi lägger upp videos när vi kan, om vi har lust. Jag ska se om jag kan dela kanalen här nere. Vi får se. Så får ni jättegärna. Ska jag skaffa mic också, tänkte jag, till telefon så att man kan. Eller till kameran. Så att jag kan sitta där borta och prata. Men ni sitter här. Så man får lite bättre ljud. Så. Det kommer hända lite nu framöver får ni se. Kommer komma lite mer. Gå in gärna in på min Facebook. Följ mig där. Jag heter Julius Nordström heter jag. Så ni får gärna gå in och följa mig där. För där lägger jag upp ungefär nästan till dagligen. Vad jag gör. Och Instagram lägger jag upp lite då och då. Så gå gärna in och följ mig där. Så kommer vi att höras i. När nästa video kommer. Så ni får det så bra. Så hörs vi. Hej.